till hemlandet Malta, publiken jublar. And finally our 12 points go to Italy! Och 12:an från barnens jury går till Italien, Vincenzo. Som slänger en slängkyss. Hälften utav rösterna från folket som har ringt och röstat och hälften av jurygrupper. Tillsammans bildar det poängen ifrån varje land. Country is Belarus. Katsiarina, good evening, may we have your points please? Först ut kommer nu Vitryssland som ska ge sina poäng. Poäng går till Ryssland. And finally, 12 points go to Armenia! 12 poäng från Vitryssland går till Armenien. Roligt, de går upp i ledningen. Armenia wins 12 points and we move on to Bulgaria, the second country giving us our points. And good evening, Ina. May we have your points, please? Då går vi till Bulgarien för att se hur de har röstat. And finally, our 12 points go to Armenia. Wow, då fick 12:an igen till Armenien. Wow. Som går upp i ledningen med 43 poäng mot Italien som ligger tvåa med 36 poäng och Malta som ligger trea med 35 poäng. San Marino, hello Clara. May we have your point, please? San Marino som säger sina röster. And finally, San Marino's 12 points go to Italy! Och 12:an från San Marino går till Italien och Vincenzo. Okay, next is Croatia. Good evening, Sarah. May we have your points, please? Då åker vi till Kroatien som säger sina röster. Poäng till Italien. And finally, our last 12 points go to Bulgaria! Åh, Bulgarien får 12 poäng. Det är alltså Krisia som får sin första 12:a. Åh, vad glad han är. Okay, let's go to Cyprus. Hello, Paris. May we have your points, please? Nu ska vi alltså få poängen från Cypern. Vincenzo, Italien. And finally, Cyprus's 12 points go to Bulgaria. Och 12 poäng går till Bulgarien. Och det är alltså Krisia igen som får 12 poäng. Poängen och 12 har gått åt alla möjliga håll. Det kommer bli väldigt spännande. Italien ligger just nu i ledning med 68 poäng mot Armenien som ligger bara några få poäng efter. Så här är det rätt väl lite. Finally, our 12 points go to Armenia! Men 12:an går till Armenien, wow, som ligger hack i häl på Italien. Det är alltså Betty som får poäng igen. And underbart, Betty som sjöng om solens folk. Let's move on to Sweden. Good evening, Elias. May we have your nu ska points, Elias please? Från Sverige ge våra poäng. Heja Elias. Ni till Bulgarien. Och nu ska vi se vilken finally, favorit ni hade där hemma. Our 12 points go to the Netherlands. Det är alltså Julias låt Around från Nederländerna som ni gillade allra mest. Men det var okay, den var grym. Next is kul. Ukraine. Sofia, good evening. May you have your points, please? Nu är det alltså Ukraina som ska lämna sina poäng. 10 poäng till Vincenzo från Italien. And finally, 12 points from Ukraine goes to Armenia! Och 12:an går till Armenien. Betty får en till 12:a. Wow. To have a look at the scoreboard. Nu ska vi se hur det ser ut. In third place is Bulgaria with Italien på första plats fortfarande. Second Armenien strax efter och sen Bulgarien. Men det skiljer alltså bara en poäng mellan Italien och Armenien. Så det här är inte över ännu. Vad som helst kan hända. And the next country is Gal from Slovenia. Good evening, Gal. May we have your points, please? För att se hur Slovenien har röstat. Poäng går till Bulgarien. And finally,
Our 12 points go to Italy. Och Sloveniens 12 går till Italien. Här är fortfarande Armenien och Italien som slåss där uppe om guldet. Betty och okay, Vincenzo. Next is Montenegro. Alejandra, may we have your points, please? Ukraine. 10 poäng går till Ukraina. Our 12 points go to... Go to... 12 går till... Italy! Italien igen. Det är balladen och Vincenzo som får 12 poäng. Nu kröp den iväg lite. Nu skiljer det, nu skiljer det 15 poäng mellan Italien på första plats och Armenien på andra plats. Ska det bli en italiensk seger i kväll? Planet of the Children. Finally, our 12 points go to... 12 går till... Malta! Malta! Ja, det är klart. Italienarna tyckte om en smäktande operaballad. Federica, grattis. Armenia. Armenia, may we have your points, please? Då är det dags för Armenien att rösta. 10 poäng skickar vi till Ryssland från Armenien. And finally, our 12 points go to... Hudali, dali, dalia, Georgia! Och Armeniens 12, den går till Georgien. Melissi Pop. De där härliga perukerna. Thank you, Monica. Let's move on to Russia. Ja. It's Maria. May we have your points, Maria, please? Är du tack snälla. Det är min julklapp från dig. Ja. 10 poäng går till Federicas opera från Malta. And our final 12 point go to... 12 poäng går till... Armenia! Armenien... Ja, det är Betty som får den. Next is Serbia. Nu är det bara tre länder kvar som ska ge sina röster. Den går till Ryssland. And finally, our 12 points go to Bulgaria. Och 12 poäng går till Bulgarien, Krisia och bröderna Ibrahim och Hassan. Two remaining countries to give out the points, and this is the youngest ambassadors of all. It's Julian from Malta. Och nu kommer Julian från Malta som är den yngsta av alla här ikväll. Italy! 10 poäng går till Italien. And finally, our 12 points. Det här är tempo han har. Go to Armenia! Och 12 poängen från Malta går till Betty från Armenien. Det är fortfarande Italien som ligger i ledningen. Armenien ligger tvåa och nu är det sista landet som ska ge sina röster. Oh, nu är jag så nervös. Nu är det Nederländernas tur. 10 poäng går till Armenien. 12 points go to Bulgaria! Och 12 ger de till Bulgarien. Till Planet of the Children med Krisia. Underbart, men det innebär ju att vi har en vinnare här ikväll. Ladies and gentlemen, we have a winner. Det är 14-åriga Vincenzo ifrån Neapel i Italien som har vunnit Junior Eurovision Song Contest. Grattis Italien! Grattis alla som har varit med, skulle jag vilja säga. Verkligen, och grattis till Julia Kedhammar som gjorde ett underbart jobb. Men ikväll blev det Italien som Europa röstade på. Ja. Vilken otrolig kväll vi har haft, va? Verkligen. Jag och Edvard måste tacka er så varmt för att ni har tittat med oss.